Då gick jag ut här på LRFs mingel och skulle hitta min kollega, årets kockbloggare, Annika Smaskens. Smaskens är ju ditt bloggnamn. Och jag hittade inte dig. För du var så snygg i håret. Jag har varit hos frissan. Tusen tack. Vilken komplimang. Vad är dina intryck av dagen? Mina intryck är först och främst att det här har vuxit till ett så otroligt mycket större event än det var de första gångerna jag deltog. Jag är lite lätt överväldigad. I jämförelse så känns semifinalerna som finaler. Och det här är någon sorts grand final. Så jag har varit lite nästan så här i chock hela dagen. Ja. Du har varit på tidigare finaler och jämför, eller? Ja, precis. Jag har vandrat runt och konstaterat att det här är helt otroligt. Att det är så mycket folk, så stort intresse. Alla montrar, alla sponsorer har helt andra saker de visar. Och allting är bara så mycket snyggare och proffsigare. Vad tyckte du var mest spännande att titta på? Var stod du mest idag? Jag hängde ganska mycket hos Scan för att de hade så god street food. Mest spännande var annars när de skulle ha prisutdelningen. Det var hjärtat i halsgropen. Det var så plågsamt, jag var så stressad. Och när sen rätt person vann så var det som en lättnad som bara rann ur kroppen. Det kändes bra när Daniel fick titeln. Ja, men att bara att se honom stå där så spänd och vänta på att höra vem som skulle vinna. Och sen se lättnaden i hans ansikte, det var ju, man var ju tårögd. Helt otroligt. Fantastiskt. Jaha, vad tar du med dig om man tänker matlagningsinspiration nu till bloggen och till recept och sådär? Då tar jag nog med mig att jag ska komma tillbaka till att bli bättre på att använda kallpressad rapsolja. Det var en producent i LRFs monter vars namn jag nu har glömt. Som på ett väldigt föredömligt sätt berättade om oljans förtjänster. Och då blir jag påmind om att det är någonting jag har kommit ifrån. Så jag tar med mig kallpressad rapsolja. Åsa Levén på Säby gård. Tusen tack. Tack Annika. Ha en fantastisk kväll. Vi lär ses. Det gör vi. Tack detsamma.